Nu hörs jag mycket bättre. Välkomna till författarsamtalet tillsammans med Nina Björk och som har skrivit en bok om Rosa Luxemburg. Och jag tänkte faktiskt, min första fråga skulle vara, i sportvärlden så brukar många säga, hur känns det till Susanna Kallur precis efter att hon har sprungit en runda? Eller till Usain Bolt eller whatever. Men i bokmässans variant tycker jag är, varför skrev du boken? Ja, det är exakt sant. Så vilket säger du? Ja. Frågar du någonting av det? Nej, varför skrev du boken? Du frågar inte hur känns det? Nej. Varför skrev jag boken? Rosa Luxemburg är... Det här är ingen biografi som följer Rosa Luxemburgs liv och texter i en kronologisk ordning, utan jag tar utgångspunkt i hennes liv, hennes tid och hennes texter. Och så diskuterar jag saker som jag tycker är viktigt, helt enkelt ganska subjektivt. Jag diskuterar vårt ekonomiska system, som kapitalismen som Rosa Luxemburg levde i och analyserade. Jag skriver också om att hon var en heterosexuell kvinna som älskade en man i ett patriarkalt samhälle och vilka problem det kan innebära. Mm. Jag skriver om hennes litterära stil, så jag analyserar hennes språk. Och så skriver jag om att hon inte lät det hon var bli utgångspunkt för sitt politiska engagemang. Hon var ju kvinna, hon var judinna, hon var universitetsutbildad, hon hade en höftskada, hon var handikappad. Men kampen hon bedrev handlade om ett internationellt broderskap, proletärer, män. Mm. Naturligtvis var kvinnor med i den internationella socialistiska rörelsen, men... Så det var inte hennes identitet som bildade utgångspunkt för hennes politiska engagemang. Och då kan jag diskutera dagens identitetspolitik utifrån henne. Så jag liksom använder henne på olika sätt och kände att hon var en lämplig röd tråd, helt enkelt. Precis. Och bokens stora konflikt som jag upplever det handlade om när socialdemokratin lämnade internationalismen. När arbetare började skjuta arbetare, när Rosa Luxemburgs hjärta brast, när det här beslutet som tyska socialdemokraterna tog när de stödde första världskriget. Och när jag läser den boken så kan jag också se en koppling till dagens socialdemokrater, till dagens unga socialdemokrater, när det kommer till vårt det stora partiet. Att den här boken kanske, att du kanske skrev den här boken för att kunna ha ett samtal om dagens socialdemokrati. Ja, alltså jag har inte skrivit ut den ambitionen, men den fanns i mitt bakhuvud liksom. Mm. För att jag vill faktiskt uppfostra socialdemokrati. Mm. Men jag vill också, härifrån, kära socialdemokrater, härifrån kommer ni. Det här var en gång era drömmar, det här var en gång er vision. Det var en internationalistisk rörelse där arbetare i alla länder skulle förena sig. Det var inte en rörelse där arbetare i olika länder skulle konkurrera ut varandra. Och vilka arbetare ska ha låglönejobben, jobben som det inte krävs någon utbildning för. Ja, det ska inte svenska arbetare ha i alla fall, säger socialdemokratin. Och en gång så fanns det en tanke om internationalism. Det är också en tanke, jag vill också visa socialdemokratin idag att vet ni att ni en gång drömde om ekonomisk demokrati? Alltså inte bara demokrati på det politiska området, utan folkligt inflytande över vad vi arbetar med, vad vi väljer att producera, att framställa och så vidare. Den drömmen känns inte så aktuell, men jag ville... Ja, härifrån kommer ni. Gör vad ni vill med det. Men ja, det var väl någon sån... Mm. Inte folkbildning då, utan sossebildning som jag hoppades också skulle kunna läsas av några av dagens aktiva i den rörelse som Rosa Luxemburg faktiskt var aktiv största delen av sitt liv. Ja, förutom en månad när hon grundade det kommunistiska partiet i Tyskland innan hon mördades då. Mm. Och du skriver om produktionsmedel, du skriver om hur kapitalismen ser ut, du skriver om marxism. Och genomgående så försöker du, känns det som att den här boken är ett svar till dagens samtal om normer.
dagens samtal om identitetspolitik, att du vill att människor ska fokusera på vad klass egentligen handlar om. Och att det är produktionsmedlen som det är analysen måste börja i. Ja, jag tänker så här att för mig har marxismen varit ett väldigt bra verktyg att förstå kapitalismen som inte förstå kapitalismen som girighet eller elakhet eller utan förstå kapitalismen som ett ekonomiskt system, precis som det finns feudalism, som det har funnits slavsamhällen, som ett ekonomiskt system som drivs av materiella faktorer och inte av att vissa människor råkar vara väldigt giriga liksom, utan nödvändigheten i att göra vinst om man agerar på en marknad som kapitalägare helt enkelt. Men det där verktyget marxismen, det är inte så populärt idag, och det är inte heller så populariserat. Alltså det är ofta väldigt nördiga små detaljer om vad Marx egentligen menade eller sa eller så där. Så jag ville nog också föra ut det verktyget på ett förenklat sätt och försöka vara konkret och ja, pedagogisk och så där. Jag vet inte om jag lyckas med det, men det var min ambition för att komma bort från, ja, men ni vet efter krisen 2008 där man pratade om att det var vissa giriga aktörer som var problemet, och om de här individerna försvinner från systemet så skulle det fungera och inte uppstå kriser eller de här lånekarusellerna där människor har tagit så mycket lån som de inte kan betala och bubblan spricker och så vidare. Det skulle inte kunna ske, men jag försöker visa att det är kapitalismen har inneboende kristendenser som inte beror på att vissa människor gör fel, utan de gör faktiskt rätt, nämligen strävar enbart efter profit. Och det är det som får kapitalismen att gå runt. Det är liksom, ja, det erkänner ju även företagsägare och människor som tycker om systemet, och så tänker de att det leder till någonting gott. Men man kan inte samtidigt säga att detta är syftet med vad vi producerar, nämligen att göra vinst. Och att, men de som vill göra jättemycket vinst, de är dumma, för alla vill göra jättemycket vinst. Måste det. Inte för att de är personligen onda. Liksom. Jag har lite vrida vänsterdiskussionen från moral, värderingar och normer till materiella frågor är också en ambition med den här boken. Jag känner att jag vet inte om jag ska titta på dig eller det är så många. Flytta på den här lite så kan jag kanske känns titta bättre. Lite både och. Ja. Ja. Och du nämnde ju tidigare nu i den tidiga anförande att Rosa Luxemburg, hon var kvinna, judinna och även icke-proletär i en tid där det inte var, alltså det var liksom inte det bästa att vara i begynnelsen av arbetarrörelsen. Hon fick ju givetvis stå emot mycket skit för det här. Men bland alla hennes skrifter så märker man inte, finns det inte så mycket där hon besvarar den här kritiken, utan hon besvarar kritik från motståndare som handlar om hennes socialistiska övertygelse. Och i även den här boken, helt plötsligt när jag läser den här, så kommer även en, jag började skriva om Thomas Ledin när han svarar på Jason Timbuktus, heter det, Timbuktus passgrejet, vet, jag är Jason. Och då börjar helt plötsligt ta in den identitetspolitiken, och då menar du att hon var ju socialist i första hand, hon tillät sig inte att begränsas. Eller vad? Jag förstod aldrig riktigt hur du fick in Timbuktu där. Nej, det var ju för att jag vet inte om ni kommer ihåg den där diskussionen. Thomas Ledin då gick ut och sa jag är Jason och viftade med sitt pass och fick kritik för det eftersom han inte är svart utan vit. Och då vet han inte hur det är att vara svart i ett rasistiskt samhälle, och då ska han inte låtsas att de delar position. Vilket ju är helt sant. Han vet inte det. Men betyder det att han inte kan dela Jasons kamp för att han inte har den erfarenheten? Då menar jag att om man gör ett politiskt ställningstagande så ska man kunna göra det utan att ha en viss erfarenhet. Och att det var den politik som Rosa Luxemburg, det politiska klimat som Rosa Luxemburg levde i, där det inte fanns krav på eller önskan om att utgångspunkten är min personliga erfarenhet. Sen kan jag stödja en kamp som allierad, men jag kan aldrig riktigt vara på jämlik nivå i en kamp om jag inte har vissa erfarenheter, vissa identiteter. Och det
tycker jag att man liksom på sätt och vis reducerar politik och också reducerar vår förmåga till inlevelse och empati och solidaritet. Så jag vill klaga lite på det. Mm. Ja, det var intressant att läsa det där. Vad sa du? Det var intressant att läsa det. Ja. Det var coolt att läsa en bok om Rosa Luxemburg. Så kommer Thomas Ledin in där också. Men, ja, nej, men jag visst, den rör sig ju från historisk scen till en nutida scen. Och det visste jag nog inte från början att den skulle komma att göra. Jag tänkte nog att jag skulle skriva en historisk bok. Men jag upptäckte snart att det, när man lever här och om man tänker på politik och så har man ju massa idéer och tankar och sådär i huvudet. Och sen så befinner man sig i en annan tid och då så ser man plötsligt att herregud, den idén, tanken, händelsen från 1910 pratar till den här händelsen 2016 eller sådär. Mm. Så att jag kunde liksom få en dialog mellan nutid och dåtid. Mm. Så då var det, tänkte jag att det var dumt att inte utnyttja det, även om den då blir mer spretig eller vad man ska säga, att den befinner sig på olika nivåer. Men det gör den ju ändå, för det är ju både kärlek, politik, språk. Precis. Den ändå rör sig. Ja. Ja. Och i boken skriver du att vi har vant oss vid att socialism är en nationell angelägenhet. Och i ett kapitel i senare boken så beskriver du framförallt dagens socialdemokratiska ledare. Du citerar Mona Sahlin, Håkan Juholt och även Stefan Löfven, där de påtalar vikten av att skydda, nej, att vi måste gå upp i konkurrenskraft. Vi måste satsa på svenska jobb, för vi måste komma i kapp kinesiska arbetare. Och det, hur hade Rosa Luxemburg känt över det här? Jag tänker att hon blev ju oerhört besviken när Socialdemokraterna valde att stödja första världskriget. Och där fick hon ju se en internationalistisk rörelse bli nationell, och det var ju det som orsakade hennes besvikelse. Och då skulle hon vilja sett idag att jaha, det gick så långt att arbetare, ni vet att Marx, eller ni kanske vet att Karl Marx skrev jag tror det avslutar kommunistiska manifestets arbetare i alla länder förenen neder. Och efter det här beslutet som tyska socialdemokraterna fattade och stödja första världskriget, så la hon till liksom arbetare i alla länder förenen neder under fredstid och skär hälsen av varandra under krigstid, tyckte hon att den här borde vara nu då, den här uppmaningen. Och idag så är det till och med arbetare i alla länder konkurrera och slå ut varandra i fredstid om jobben. Så att det har liksom blivit en ännu konstigare nationell tävlande om, där man inte ser att, eller där man verkligen tycker att vi svenskar har rätt till någonting som andra människor inte har rätt till. Och det strider på sätt och vis mot socialismens ideal om universalism, alltså att alla människor inte bara ska sägas vara lika värda utan också få materiella förutsättningar att leva lika värdiga liv. Det är ju en dröm som jag inte tycker att vänstern i Sverige idag bör ge upp. Liksom. Så påminner om det. Ja, men det är bra. Och det gör också den där kopplingen senare när du går igenom när Sverige hösten 2015 tog beslut om att förändrade asyllagstiftningen. Det tog ett beslut om man ska förändra den. Och då går du igenom argumentationen, för de argumenterar då utifrån att det är det enda realistiska. Det är vad nöden kräver. Det är verkligheten. Och så menar du att så behöver inte vara för att verkligheten... Ja, kan du utveckla det vidare? Ja, men jag har med det i en diskussion om vad som är realism. Ja. Och när man säger att någonting är realistiskt så vill jag få fram att då har vi accepterat en viss spelplan, och då kan det vara så att det är realistiskt. Till exempel om man spelar fotboll så är det realistiskt att ha en målvakt. Man har accepterat att man spelar fotboll. Spelar man schack så är det inte realistiskt att ha en målvakt, för det är ett annat spel. Så realismen är beroende av ramarna som sätts, spelet som spelas. Och säger vi att det här systemet som spelas nu, det här spelet som vi ingår i nu, det är det realistiskt att göra så att människor inte ens kan komma hit för att söka asyl, som vi samtidigt säger att som vi har skrivit under FNs regler för rätt till asylsökande och så vidare. Säger man att
det systemet nu kräver att vi gör det här, det är det realistiska. Då skulle jag vilja säga att det systemet fungerar inte. Vi måste ha ett annat system. Så realism kan vara ett argument, men man måste veta att det följer en massa andra saker på att hävda realismen. Man är väldigt utelämnad i den situationen som råder just nu. Om man vill vara realist, liksom. Och i boken så skriver du också att nästan allting en människa kan göra är på grund av andra människor. Och det är ju liksom en parallell till hur viktig massan var för Rosa Luxemburg. Att det måste komma nerifrån, inte uppifrån. Och då funderar jag lite på hur ska man kunna vara revolutionär i dagens Sverige? Hur kan vi förändra socialismen när jag står här med en iPad? Jag känner mig rätt bekväm. Jag vet inte, det kändes som att de kunde vara argare på grund av att de hade materiellt sämre och de hade andra villkor. Hur får man människor att bli arga idag? Jag tror att man kan vara arg i huvudet och i hjärnan och så, men det är klart att om ilskan också är baserad i en nöd så blir den säkert mycket mer kraftfull. Det vore ju cyniskt att säga att vi ska svälta oss till en vrede, liksom. Men jag tänker så här att reformer och revolution är inte speciellt gångbara kategorier eller intressanta begrepp, utan frågan är, vill vi ha ett annat, vill vi att målet ska vara ekonomisk demokrati, socialism, då vill vi det, och om vägen är reform eller revolution är inte det intressanta. Men det som har hänt är ju att det reformistiska socialdemokratin inte längre vill det socialistiska målet. Jag menar inte att socialdemokratin borde bli revolutionär som metod, utan att man måste ha en kompass för att veta vilken riktning man går. Sen så tänker jag så här att eftersom kapitalismen är ett produktionssätt som får naturligtvis många negativa konsekvenser, till exempel klimathotet, eftersom kapitalismen bygger på ständig tillväxt och så vidare. Men det levererar också försörjning till alla människor inom det här systemet. Och så länge det gör det på ett någorlunda drägligt sätt så gör det det. Men det som vi ser hända nu är ju att kapitalismen eventuellt inte kommer att leverera den här drägliga tillvaron till tillräckligt många människor för att systemet ska accepteras. Om arbetare blir överflödiga, allt fler arbetare blir helt enkelt onödiga, så kommer vi inte att kunna bevara det ekonomiska produktionssättet, för ytterst måste det helt enkelt leverera försörjning. Mm. Och Rosa Luxemburg hann ju aldrig se, hon blev mördad innan Nazityskland blev verklighet, och hon hann aldrig heller se det som blev av socialdemokratin. Och jag undrar lite om hon hade levt idag, eller om vi hade haft, eller är det möjligt idag att kunna ha en dagens Rosa Luxemburg? Hur ska hon, för jag blev så här paff när jag läste, och det gjorde så himla ont att läsa att hon blev mördad. Men ändå försöka tänka att hon ändå finns, hennes idéer fortfarande finns. Hur man kan gå vidare efter att man läst en sån här bok, efter att man läst att hon faktiskt har funnits. Så vad hade du önskat av dagens Rosa Luxemburg? Vi bara säger att hon finns. Att hon blev aldrig mördad. Hur tror du att hon hade varit? Vad tror du? Nej du, det där är ju helt omöjligt att veta. Så hon, det är ju just därför jag också, man kan använda henne strategiskt som ett hopp, eftersom hon blev mördad, så hon behövde aldrig ta ställning mellan den här socialdemokratin som blev nationell och svek många av sina forna ideal, mellan den och det som den ryska revolutionen utvecklades till, en diktatur och en auktoritär stat som hon, ja, eftersom hon aldrig behövde det, så ta ställning där, så är hon på något sätt ren, och vi kan komma, ja, vi kan, därifrån ska vi låtsas att vi står, liksom. Ha kvar de drömmarna om ekonomisk demokrati. Ha kvar den
kompassen som säger en annan ekonomisk ordning och har kvar tanken om universalism, att vi är lika i våra grundläggande behov, fokusera på våra likheter och inte våra skillnader. Och det finns ju ett tankegods och ett arv att ta vid, som kan ta vid där. Jag tycker också att jag blir också ledsen för att hon blev mördad. Men att skriva om en död människa är ju att göra henne lite mindre död, för nu pratar vi ju om henne liksom. Och det vill jag ville bara göra det också, bara så att nu finns hon lite igen liksom. Man säger att en människa är inte död förrän ingen som lever minns längre. Vi kan minnas ett tag till. Ja, men jag vill verkligen tacka för att du skrev den här boken och tacka för att du kom hit till ABFs monter. Jag tackar för att jag fick komma hit. Tack till er. Och det finns också även en möjlighet att köpa böckerna precis längst där borta om ni vill. Och få signering. Och få en signering också. Gör det.